Hi again! Nu sitter jag här och vilar lite. Jag blir ju ganska trött hela tiden av den här medicinen. Igår sov jag tror jag 10 timmar på natten samtidigt som jag sov middag flera gånger. Orkar liksom inte. Sen är det ju varmt också. Det gör inte det så mycket bättre. Fick ganska mycket tråkiga kommentarer om gårdagens inlägg angående att jag inte ser mig själv som psykotisk. Jag upprepar att jag tror på Steve Richards kinestetisk, holografisk kinestetisk vetenskap. Där han genom kunskaper från aboriginals använder sig av sin förmåga att ta bort dessa röster, personer som finns där inne i huvudet på folk. Hur? Ja, det vet inte jag. Jag har inte de förmågorna. Men det verkar en väldigt spännande metod eftersom man kan lära ut den till andra som sprider detta över världen. Alternativ i alla fall, det kanske finns massor med annat, vad vet jag. Men man blir inte rolig av dessa mediciner man får när de tror att man är psykotisk i alla fall. Det är ju helt klart. Rörig tycker jag. Det är ju man blir, men man blir ofokuserad och man har svårt att koncentrera sig. Jag har också fått ett brev här från Aki Westlund, vilket är spännande. Med tanke på att hon har varit med så länge här. Det var ju där det började. Det går inte så bra för företaget. Och jag får pengar tillbaka. Jag har skickat henne ett svar där jag naturligtvis tackar ja till detta. Och där jag också erbjuder henne vi skulle kunna jobba tillsammans utan pengar i ett annat projekt. Men som sagt, jag vet ju inte var hon står någonstans. Här är bilagan. Det är lika bra att vara tydlig och visa allting. Som sagt, tydlighet och öppenhet är viktigt. Tråkigt att det inte går så bra. Men som sagt, det är svårt utan spridningsmöjligheter i den här företagsvärlden. Det är svårt när hela tiden politiker och andra fokuserar på skolan i form av betyg, konkurrens, tävling och inte på medvetenhet som även Aki jobbar med. Jag vet inte huruvida det är enklare att bygga vidare på hennes databas och lägga till saker som jag hoppas hon går med på gällande helhetsprofil, att bygga ett självhjälpsverktyg istället. Jag vet faktiskt inte. Jag har bara erbjudit henne att vi skulle kunna göra det. Huruvida vi får med någon som har pengar som tror på detta eller inte, det vet jag inte. Jag bara öppnar möjligheternas fönster nu när hon har tänkt lägga ner sitt företag. Och är inte bitter utan förstår att hon handlade utifrån det hon gjorde då. Och jag hade kanske gjort likadant om jag hade varit i hennes kläder. Pengar ger oss tyvärr konstiga. Ja, vi blir giriga och så vidare. Ubuntu, återigen, Michael Tellinger, han berättar väldigt tydligt vad detta ger. Skickar även med en film med lite trannies som går på catwalken. Sannolikt är nästan alla modeller trannies. Alltså omgjorda. En till kvinnor. I alla fall. Många. Vid
vidrigt hur den här transsexuella eller transhumanistiska agendan nu rullas upp för att vi ska bli desorienterade och inte ha någon ordning på sexualitet och fertilitet och så vidare. Tror jag. Vad tror du? Är lite matt. Ska lägga mig och sola en stund nere på mitt vanliga ställe. Och så får vi se om jag kan slå ihjäl ännu en dag här i det fantastiska Sankt Görans-området. Varmt är det här. Hoppas du var nära till havet och kan bada. En liten Pippi kommer här och hälsar på. Bye again.